Ja, god morgon på er. Jan-Erik Kajser här, även kallad årskort Guld S när jag är ute och åker tåg. Så gör jag icke just nu. Jag sitter på min fina soliga balkong här på Nynäsvägen 84 i Haninge. Hoppas ni har en alldeles underbar måndag. Det är lite svalt idag, det är därför jag har den här lite gosiga jackan på mig. Jag har varit ute och tagit en morgonpromenad. Och med Harriet och hundarna. Och så jag passar på att filma lite annat för ett kommande reportage. Men det kan jag länka till här så kan ni titta på det sen. Men det har inte alls med det här att göra. Jag tänkte återkomma i ett ärende som jag har haft uppe tidigare då. Det låter så dramatiskt ett ärende va. Men jag vet inte om ni kommer ihåg va, så beställde jag en fjärrkontroll till en soundbar, Samsung soundbar som jag hade fått ifrån en granne då va. Och där följde inte den här fjärrkontrollen med. Det fanns en fjärrkontroll men den försvann på vägen hit. Den kom från huset bredvid där till mitt hus. Men på den vägen försvann det va. Jag vet inte om den försvann innan den skickades iväg. Eller om den försvann på vägen. Eller kanske lika gärna kunde ha försvunnit här hemma hos oss då. Vad vet jag. Det spelar ingen roll. Jag beställde ju då en sån där och jag hittade en på Tyskland då som var drygt 100 kronor billigare än vad jag kunde köpa den i Sverige. Jag tänkte, vi ska ju vara internationella så jag köpte den därifrån. Tyskland är bra. Det är ju EU, inga problem med moms och tull och sånt. Det är bara att köpa och se glad ut. Och det stod också stora annonsen då. Det skulle inte vara avgifter för tull och sånt. Och det är helt riktigt. Va? Det är ju följer med EU då. Det har i och för sig inte engelsmännen förstått då, men ja, det lär sig kanske under tiden. Men frågan var ju den då, för när jag sen köpte och fick kvitto på betalningen så var det en kinesisk säljare. Det var så fullt med kinesiska tecken, eller var det japanska, jag vet inte. Men jag tror att det var kinesiska tecken då. Så jag tänkte, det här kan ju bli komplikation. Därför det kan ju vara så att det här är en kinesisk säljare som har varan i ett frilager i Tyskland och skickar den till mig. Då betraktas ju varan som varande kinesisk. Och då åker jag på tull, moms och en administrativ avgift på 75 kronor. Hur skulle det gå? Hur skulle det gå? Vi har bara er gissa och jag tror att de flesta av er gissade att det skulle bli en avgift. Och jag trodde inte det skulle bli en avgift. Så kan jag säga att det stod ju så i kommentarerna om ni tittar lite grann igenom då. Det var liksom de kommentarer då som jag fick. Jag hade ingen aning. Jag kände bara på mig att det ska nog gå bra va. Så det ändå formellt sagt stod att det inte skulle tillkomma en avgift. Men i alla fall. Jag visste ingenting säkert. Man kan råka ut för både det ena och det andra. Men nu har paketet kommit. Yes! Här är det. Inget stort paket. En lite tunt paket med en förhoppningsvis en fjärrkontroll i. Och det blev inga avgifter. Den kom precis med DHL som var tänkt. Inga avgifter. Landade i lådan. Och avsändaren då är en tysk adress. Så det var inget problem med det. Sen vet ju jag då inte om EU i allmänhet och tyska skattemyndigheten i synnerhet har blivit snuvade på moms och tull och sånt. Men man får väl hoppas att varan har tullats in och momsats och sånt ordentligt i Tyskland. Men jag är inte helt säker på det. Så då har vi löst problemet. Det blev ingen tull, det blev ingen moms. Det är bara en sak som kvarstår. Är det rätt fjärrkontroll här i? Ja, det blir spännande. Och så har vi en rent tillfälle så har jag en sax också. Vi klipper väl upp och kollar. Jag känner i alla fall att det måste vara en fjärrkontroll i. Men det kan ju vara någonting annat. Haha. Paket i paket. Så är det. Ja, och vi ser vad som finns i paketet då. Det här är våldsamt spännande. Men det känns som en fjärrkontroll. Ha! Paketet. Det här är bra. Inga problem med det här inte. Exakt. Rätt fjärrkontroll. Hoppas att den fungerar. Det ser ju väldigt seriöst ut. Så att det gör den säkert. Ska vi se om det finns batteri i. Gäller att få upp den här. Jag får ta de fingrarna. Ja, nu är jag tillbaka. Med en liten vasskniv så fick jag lätt upp lådan och ja, det är plats för 2 stycken batterier. De får jag väl kosta på mig själv.
Jag ser att det är något annorlunda batterier än vad som fanns i originalet i alla fall om man läser bruksanvisningen. Men det ska säkert funka. Men som sagt var, nu har vi fått svar på frågan. Blev det moms, blev det tull, blev det en extra administrativ avgift? Nej, det blev det inte. Det funkade som det var tänkt och det är väl kul det också. En sån här alldeles fin måndag morgon då. Har du så bra, tyckte det här var kul och intressant, så kan du ju gärna göra tummen upp, och tyckte att det här inte var så himla kul och spännande, ja då bjuder jag gärna på en tummen ner. Och har ni frågor och synpunkter på det här, och det tar jag gärna emot, så skriv ner det i kommentarerna då. Va? Säg vad ni gissade och vad ni trodde och vad ni tyckte. Och ni har andra tips kring hur man gör när man handlar. Den här gången gick det ju bra. Va? Sen har jag en sak att utreda på det, och det funkar sedan också, det jag ska använda den till. Men det har ju inte med moms och tull och EU och sånt att göra. Så tack för att ni tittade. Ha det så bra att ta hand om er. Håll gärna avstånd. Tvätta händerna, som jag brukar säga. Och så syns vi i nästa video. Det kommer den snart, det lovar jag. Hej då!